En ny kategori, nya möjligheter. Vi ska alltså nu ner till det härliga gänget i lågstadiet. Jo. Och de nominerade bidragen, de är... Åh, oh, du ska se på de här som sitter på lågstad. De ser så trötta ut. Nej, de är inte trötta, ja, de är peppade. Ja, de ser så trötta. De tänker, det blir aldrig vår tur, eller hur? Men så den här sidan som vann godiset är superpigga. Det är värre på andra sidan. Ja, vi får se. De nominerade är följande i vilket fall som helst. Det är sanderdal2b.se. Jag ska se om jag kan få tillbaka bilden. Det klarar jag inte. Sanderdal2b.se. En webbplats från Uddevalla. Peaceofcake.se. Från Hallsberg. Och snällfrön.se från Uppsala. Yes, och bronset här för lagstadiegänget är ett gäng som har fått följande motivering. En webbplats som är en dokumentation av vardagen i bild och text där elevernas röster hörs. Vinnaren av bronset är Sanders Dahl! Dahl, Dahl, Sander Dahl, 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 Sander Dahl, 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 Sander Dahl, super duper Sanders Dahl, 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 Sander Dahl, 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 Sanders Dahl, Dahl, Dahl. De är inte här. De är inte här, förstår du, Ola. De heter Dahl, Dahl, Sanders Dahl, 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 Sanders Dahl, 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 Sanders Dahl, super duper Anders Dahl. De lever hipp hipp, hurra, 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 hurra. Grattis där hemma, kul att ni vann. Då går vi vidare till silvret. De har också skickat med en film. Ja, så vi ska kort bara titta på den. Oj, nu kom vi till silvret. Det gick alldeles för fort. Nu ska vi se om jag kommer tillbaka innan vi kommer till silvret. Ja, vi ska försöka. Vi vill inte att folk ska sitta och vara supernervösa, utan vi ger en liten hint här innan. Nu ska vi se om vi får dit filmen. Nu ska vi se. Jag tror inte det. Jag lyckas nog inte med det. Kanske. Och solen i ögonen, därför. Det är därför. Vi går vidare till silvret. Ja, den som var på alerten har kunnat ana vem som vinner silvret. För det andra så läser jag. Intressant tema där man arbetar med mycket med värdegrundsarbete. Webbplatsen fungerar som en yta för dokumentation av projektet, men ger även inspiration till andra, menar man. Vinnaren av silverpengen är Snällfröna ifrån Växthusets skola! Snällfröna är ett värdegrundsprojekt. Värdegrundsprojekt. Ett värdegrundsprojekt. Snällfröna är ett värdegrundsprojekt. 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 Grattis till Silvret. Nej, måste jag. De här är mina favoriter. Jag vet, du är allas favorit. Nej, alltså kör. Ni har ju världens bästa filmer. Man blir ju alldeles superglad när man tittar på dem. Vad har ni lärt er genom att göra det här projektet? Vi har lärt oss att vara snälla mot varandra. Oh. Applåder, där ska det vara applåder. Yeah. Har liksom du känt att andra har varit extra snälla mot dig? Eller mot... Ja, ibland. Ibland? Har det varit så att det funnits tillfällen om man inte har varit så snäll också? Ja. Som vad då till exempel? Säg inte det. Jag vet inte. Du vet inte. Nu Ola, nu är de dina. Jag tänkte fråga en fråga. Ja, och det är så här, att vilket är ditt bästa tips om man vill bli en riktigt snäll person? Jag kan inte göra något. Att vara snäll mot den och inte ska säga... Ja, men det är bra att vara snäll och inte säga dumma saker. Vad ska ni göra för pengarna? Vi ska ge några pengar till de fattiga. Det här är ett riktigt snällt gäng alltså. Total kärlek och skrev. Vad hade du på hjärtat? Vadå? Nej, du tog inte på grej. En stor applåd alltså, vilket härligt gäng. Vi vill tacka 3A3B och juryn som trodde på oss. Och KM-stjärnan. Yeah! Snällfröna är ett värdegrundsprojekt. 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 Ja, vad går du? Skänka alla pengarna, så det är helt fantastiskt. Oerhört snällt.
Då ska vi se vem som vinner guldet i denna lågstadieklassen. Motiveringen lyder: språkämnet och webben hör ihop. Något som denna webbplats är ett utmärkt exempel på, bland annat när man redogör för hur man gör Skype-samtal med skolor utomlands. Vinnaren är Piece of Cake ifrån järnvägsknuten Hallsberg! Tingelingelinget, tåget går ut i vida världen. Den som det gör har får följa med på färden. Stort grattis alltså, guldet i lågstadieklassen Piece of Cake! Kristina, varsågod! Du har ju suttit längst fram där och tyckte att det var ganska långsamt. Hur känns det nu? Bra. Bra. Var det värt resan hit? Var det värt att åka hit? Inte. Nej, men du är så Hallsberg, alltså det är resan som är målet liksom. Komma hit, det är väl ingenting från honom. Har du tyckt det var kul idag? Ja, det har det. Ja, tack så mycket. Det ska vara applåd här på det svaret. Tack så mycket. Vad är det roligaste ni har lärt er i det här projektet? Vet inte. Du glömde, ja. Vilka fina glasögon du har. Tackar. Ska vi byta? Jag vet inte. Vi får se. Vi kan ta det sen på eftersnacket. Vad är det för något? Vad har varit mest spännande idag? Åka tåget. Att åka tåget. Mm. Vad har varit det roligaste med att göra webbplatsen då? Vet inte. Nej. Har du något som du tycker var roligt? Ja, det var kul att åka hit i alla fall. Ja, det är tur det. Släpp dem, Kristina. Låt dem åka hem. Låt dem åka hem för djävulen. Låt dem åka hem. Hallsberg alltså, piece of cake. I am, you are, he, she, it is. De blev hip hip. Hurra, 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 hurra. Härligt jobbat. Bra jobbat. Mycket bra. Vilket, alltså det där var min bästa svaren, helt klart. Helt underbart. Var det roligt att vara här? Nej. Vad vill ni göra nu? Åka hem. Det är liksom när det är som härligast. Ni vann, ja, precis. Det var det ni gjorde. Nu kom det lite grann. Vänta, vi måste kolla här med Åsa. Alltså. Åsa, vad var du under själva prisutdelningen? Nu hörde jag ingenting. Var du och vattna guldfisken? De vann hela gänget. Ja, men jag ska ju inte stå där. Okej, jag trodde du var missade hela. Jag skulle bara berätta att ni har vunnit. Kristina, vad ska vi göra för kul nu?